Hjälp med alltid lite. Men det är kul. Ska jag fota också? Nej, jag hinner. Släpp det aldrig en gång på sig. Vänta, försiktigt. Men sätt dig i mitten då, Danny. Sätt dig i mitten. Fast i och för sig, det blir fel när Dante är lättare. Vänta, Anton vill gå av, ser det ut som.